Sean Banan, han ger ju Erik Sade på nosen lite grann, och det är väl förmodligen väldigt mycket humor. Han släpper en ny låt i samband med sitt skivsläpp då. Jag cyklar din cykel och din fina tjej skulle tydligen vara ett litet hån mot just Sade då. Jaha, återigen, jag cyklar din cykel och din fina tjej, flyttar nu ut för din mamma och adoptera mig. Jag tar din kalsong och nej, den var för trång. Och det ska vara en diss till Erik Saade, det får man ju inte riktigt ihop. Nej, vad ska det vara, Molly han kör din tjej? Men han tar väl över här och kör, ja jag vet inte tusan vad han syftar på. Han är ju andra chansen nu på lördag. Just det, precis. Och, våra vänner i, ja nu är vi polare helt plötsligt, Youngblood var ju här igår. De ville inte möta Sean Banan. Nej men vi konstaterar det, de ligger lite grann i samma målgrupp på ett sätt. De har unga tjejer som gillar dem, i min gissning i alla fall. Vad är Torsten Flinks målgrupp? Ja. Han har ändå gått till andra chansen. Ja, han har. Jag hörde ju aldrig hans låt. Var den... Det är ju någon, ja men den var... Okay. Det var som du skulle kunna tänka dig att Torsten Flink skulle framföra en låt. Så var den. Det är han som sjunger. Lite teatraliskt. Ja, men verkligen. Och djupt och fint på alla sätt och vis. Det är också något väldigt speciellt med den där Torsten Flink, som också alltid funkar i alla läger på något sätt. Förstår, det är mörkt och tråkigt i hans liv. Många gånger har det varit. Men ändå så finns det så mycket... Det finns någon värme och kärlek man där. Man gillar honom. Det är ju, alltså, jag bara tittar i tidningen idag. Torsten Flink, Ranelid, pryder framsidan. Det är inte helt självklart att det här handlar om Melodifestivalen. Och man tänker, hur ska de ta det här vidare nästa år? Ja. Nu är Sean Banan, Björn Ranelid och Torsten Flink liksom frontar. Det intresset som har blivit kring Mellon har ju aldrig varit större, känns det som. Nej, men det har ju också övergått och blivit så mycket mer show än vad det har varit kanske förr om åren. De har i alla fall släppt igenom mer sådana bidrag. Jag tror inte Christer Björkman på riktigt tänker så här: Ranelid kommer nog gå vidare och vi skickar honom till Baku eller vad det Baku. Ja, var de nu ska någonstans. Jag tror inte det. Han tänker det är bra för mixen. Det ska vara något, vi ska finnas något för alla. För onekligen återigen så fanns det ju de som älskade Ranelid. För det var ju så rösterna föll. Punkt slut. Ja, men, jo, men är det inte också så att folk röstar för att aha, det här är lite roligt att det händer den här grejen. Och sen, nu, de andra artisterna är ju upprörda för att de säger vi lägger ner ett halvår på att göra en bra låt och spela in och göra ett bra nummer, och så går han in och läser lite dikter och men det är ju inte Ranelid fel. Nej, det är absolut inte Ranelid. Så dissen är ju till svenska folket egentligen. Hur fan tänker det där ute? Det är de borde dissa, men i det här fallet så känns det som att Ranelid har ju fått all skit. Man kanske kommer ta tillbaka de här jurygrupperna som satt för massa år sedan. Men vi går upp till Sundsvall. Ja, men och då blir det ju liksom så här, när den här juryn kan ju inte rösta. Det är det där, ska de få bestämma vilka vi vill skicka vidare? Live i Kanal 5 och på radion.